Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna ytterligare en adventskalender. Och idag så är det makeup countdown ifrån H&M. Och det här är alltså H&Ms lilla sminkkalender. Den är väldigt liten och väldigt söt, men jag är väldigt taggad. Den kostade 249 kronor. Jag kommer inte ha någon reklamlänk till den här, men den finns på alla H&M butiker och på H&Ms hemsida om ni är sugna på det. Men jag kommer inte att ha en reklamlänk. Det ni kan göra för att stötta mig när det kommer till adventskalendrarna, för att jag öppnar så extremt många för er som kostar en hel del allt som allt, är att prenumerera. Lämna gärna en kommentar på den här videon och många andra utav mina adventskalendervideos, blir jag jätteglad. Sen vill jag också passa på att säga det att jag tävlar också ut inte mindre än 2 stora bodyshops som kostar 1400 styck. Och jag tävlar också ut en vegansk från Revolution. Men idag ska vi fokusera på den här. För det första, hur jävla söt. My god, I'm very excited. Alltså det här förväntar jag mig inte ska vara någon sån här superkalender. Den kostar 249. Perfekt till den lite yngre skalan, eller om man inte vill lägga så mycket pengar på en kalender men ändå få någonting som inte bara är en chokladkalender. Så himla kul. Jag tror inte jag kommer kunna sätta den så här och visa er, utan jag tror att jag får hålla den lite, för den är så himla lite. Lucka nummer 1, hörni. Nu ska vi se, i lucka nummer 1 så finns det ett litet läppstift. Ett rött läppstift, det ser jättefint ut. I like it. Jag har några såna här mini läppstift ifrån H&Ms sminkline sen tidigare. I nudefärger som är jättebra. Så att det här ser jag, det är taggad. Det var lucka nummer 1. Och nu kommer jag snart nysa, för att det är en sån period i mitt liv just nu. Och om ni undrar, om ni undrar vad det är som låter här runt omkring mig, så är det min hund som springer runt och leker. Han har varit själv några timmar nu när jag har varit på jobbet, så han är lite uttråkad. Lucka nummer 2 var här nere. Och det här är ett makeup countdown, står det bara. Eyeshadow står det bara. Och det är en guldig, extremt fin. Men någonting som jag ser, det är att det är en magnetisk sån här. Alltså oj, nu råkar jag sätta min nagel i den. Då kan vi lika bra swatcha den. Då kan jag inte ge bort den ändå. Oh! Damn! The fudge! Kolla! Sjukaste färgen. Det är i alla fall en sån här liten grej som man kan ta ut den, för det är som en magnetisk liten skugga. Gud vad fin, den där måste jag göra en look med. Den kommer absolut att komma i en sån här testar smink från adventskalender video. Jag har spelat in en sån, den är inte uppe på kanalen än, men den kommer. Och det kommer flera såna, för att jag har ju fått så mycket roligt i, givetvis, i kalenderna. Lucka nummer 3, ni kan också hålla utkik på min Instagram där jag gör massa smink, såna här små hudvårds- och smink tutorials. I nästa lucka så är det ett liquid lipstick, nej ett lipgloss i en så här mavig färg. Den ser sjukt fin ut. Älskar de här storlekarna, snacka vad bra att ha i handväskan eller. Så himla fin färg. Det hade passat så bra till den här ögonskuggan. Tycker ni inte det? Om ni undrar förresten vad jag har för ögonskugga på mig, så håller jag på att spela in en video med Kaja Cosmetics Bronze Palette. Och det här är, eller Golden Bronze heter den, och det kommer typ en sån här. Jag vet inte hur många luxen, men 3-5 till 10-100 lux med en och samma palett. Det kommer. Nu ska vi se här. Det var nummer 3. Jag ska hålla 2:an uppe så jag vet vilken ni har öppnat. 4 är här uppe. Och det, oh my god. Det är ett läppstift till, men kolla färgen. Kolla. Oh my, kolla det här bara. Vilken jävla look vi kan göra av det här. Okej, än så länge så är det här sjukaste kalendern i hela mitt liv. Jag vill inte swatcha allting, men wow. I'm excited, det är snyggt jobbat H&M. Lucka nummer 5 här är över 2:an. Och det är glitter! Wow! Ni vet att jag älskar glitter, det här är såna ganska stora glitterkorn. Loose nail glitter. Men de här kan man ha i ansiktet och sånt när jag gör lite såna här roligare looks. Akta er bara för ögonområdet, för att de kan göra så att du skadar dina ögon. Men wow, I like it a lot. Glitter, glitter, glitter. Lucka nummer 6 är i mitten. Nu ska vi se. En ögonskugga till, och den ser fan med lika fin ut som förra. Alltså kolla den här. Gud, jag kommer inte ge bort någonting i den här kalendern. Sjukt fin skugga. Shit, den ser duochrom ut. Makeup. Nej, det är fan en highlighter står det. Det är fan en highlighter, men kolla vad duochrom den är.
Okej, jag är löjligt taggad nu. Det här sminket måste jag testa snart alltså. Det var lucka nummer 6. Nu letar vi efter lucka nummer 7. 7, 7, 7. 7, här är 7. Måste vi se. Holy bejesus, den här borde ni alla gå ut och köpa. Bara av de här luckorna, kolla på den här. Har ni sett något sjukare? Kolla högonskuggan. Det är en glitter så inte har pipsvängen. Silvrig. Likadan, den ser likadan ut som den guldiga fast i silver. Shit, pommes. Det här är sjukaste, tänk om alla de där grejerna är svinbra. Då har vi ju verkligen dagen under kontroll. Och där har vi här uppe. Och där är det ett läppgloss igen. Ett rosa med lite guldglitter i. Svinfint. Alltså än så länge så har vi öppnat 8 luckor. Jag vill behålla alla 8 luckor. Jag tror inte att det har varit så i en enda kalender hittills. Just saying. Och den här kostar 250 spänn på H&M liksom. Lucka nummer 9 letar vi efter nu. Den är här på sidan. Hoppas att ni ser någonting. Där är ett glitterglue. Alltså hur otippat att man kommer få ett glitterglue. Det är alltså ett lim för att glistra fast glittret på. Livet, alltså I'm going to keep that. 10, 10, 10, 10. Den har vi här nere, aj. Ska vi se. Liquid highlighter står på den här. Men jag tror inte att den här ska vara här. Den ligger liksom för långt ut. Det är någon lucka som kommer att vara tom. För att det har liksom, den här har ramlat ner ifrån en annan lucka. Jag kan gissa att det är 11 som är nästa lucka. Men det är en liquid highlight i alla fall. 17 är det, lucka 17 är det. Så den ska ligga här uppe, men då vet ni det att i lucka 17 så var det en liquid highlighter. Spännande. Men i luckan som vi är på då som var 10 är det ett läppstift. Och det ser också ut att kunna passa den här looken perfekt. Lite så här mavigt, lite kallt, lite lila. Fucking lever för det här, kommer 100% att behålla. Älskar storlekarna. Nu är det lucka nummer 11. Det är någonting som glittrar. Vad är det här? Makeup, nu ska vi se, en eyeliner. Kolla. Det är en liten jävla glitter eyeliner. Sjukaste jag har sett. Vet ni hur mycket jag älskar glitter eyeliner eller? Nu har vi alltså öppnat då 11, 12 luckor tekniskt sett. Jag vill behålla alla 12 luckor. Det har definitivt inte hänt innan. Men alltså kolla den här bronsiga glitter eyelinern. Jag har några glitter eyeliner från H&M Beauty som jag älskar. Och det här är ju H&M's lite billigare smink. Alltså förutom H&M Beauty då som är något dyrare. Och oh my lord. Det här är det sjukaste jag har varit med om. Ja, det här är det sjukaste jag har varit med om. Ni måste gå handla den här. Lucka nummer 12 är en ögonskugga eller highlighter. Det här är en highlighter. Ska vi swatcha den då? Jag kommer ändå behålla alla. Oh my lord. Men va? Jag är i fucking chock. Vad händer? Vad är det som händer? Och jag bara, det här blir väl kul att öppna för att ni ville ha några lite billigare kalendrar också. Och jag tänkte, okej då. Jag är chock. 13 har vi här nere, nu ska vi se. Det är lite svårt att visa er. Här är det också någon typ av läppprodukt. Ska vi se. Det är ett läppglans i en ganska lila färg. Det här är väl den första produkten som jag är så här. Hade inte behövt ta kvar, men jag kommer nog kvar. Fatta vad snygg den här blir nu på vintern. Speciellt med ett glans. Jag har ju inte så mycket glans eftersom jag nyligen har börjat gilla det. Så jag är löjligt excited alltså. 14 14. Mer glitter. Woo! Den här är ännu finare. Det här är ett loose glitter. Kolla här. Kolla på det här loose glittret. Vad i hela friden. Det här är det finaste jag har sett. Det är typ ett roséguld med holographic i sig. Ja. Kommer behålla allt i den här jävla kalendern. Ni måste gå ut och handla den här. Det är det sjukaste jag har varit med om. Lucka nummer 15 är... Woo! Mer glitter till ögonen. Eller mer... Alltså, kolla. Kolla på den här. Alltså jävlar. Vilken fin.
Jag är tjock. Jag måste säga det en gång till. Jag är tjock. Nu är lucka nummer 16. Mer sånt här stort glitter. Och kolla på de här. Fattar ni vad jag kan göra med de här? Jag som hade tänkt, spoiler nu. Jag som hade tänkt att göra mermaid till Halloween. Holy fuck, yes. Yes, yes, yes. Och så var det 17 då, ja. Den liquid highlighten som ramlade ner tidigare då. 18, glitter, snälla glitter. Det är någonting som glittrar. Oh, är det loose glitter? Är det glitter eyeliner? Loose glitter. Oh my lord. Alltså ni, jag tror inte ni ser det här. Kolla, har ni sett något sjukare? Alla glitter borde säljas i såna här förpackningar. För att man använder ju fan inte mer. Det här är det sjukaste jävla kalendern i hela mitt jävla liv. Helvete vad jag svär. Jag gör det så fort jag blir exalterad. Jag vet inte ens vad det där var för nummer nu. Så löjligt. 17, 18 måste det ha varit, eller? Ja, 18. Herre Jesus. 19 har vi här uppe på. Långt upp. De här jävla naglarna. Ett läppstift. Ett rött med typ lite skimmer i. Lite metallic typ. Oh lord. Precis vad jag behövde. 24 nya produkter i min lilla sminkkollektion. Men alltså det här är sjukt. Alltså de här grejerna är så fruktansvärt fina. Jag vet inte ens vad det där var. 19, 20 är här uppe på toppen. Någonting som skimrar. Det är ett läppglans tror jag. Lipgloss. Och det är ett transparent lite peachy gloss med guldskimmer i sig. Som en jävla dröm. Herregud. Jag måste nog kika in det här lilla, alltså H&M sminket lite mer känner jag. Jag ska nog ta en sväng efter jobbet imorgon. 21 glitter. Glitter eyeliner, kom igen. Ja. En silver glitter eyeliner. Oh, jag vill testa den nu. Åh, jävlar. Känns som en dröm. Jag måste gå och köpa fler såna där. Okej, nu tappade jag bort mig igen. Var det där? 19. 20 var det. 21 då. Jag hittade inte 21. Jo, 21 var det där. Då är det inte så konstigt att det inte är 21. 22 är här nere i hörnet. En till highlighter slash ögonskugga. Och det är en highlighter som är en ögonskugga för mig. Whoop! Nu satte jag fingret i den också, så då får vi swatcha den med. Hade ändå behållit den, alltså kolla. Har ni sett någon sjukare? Men vad fan är det här? Hur i helvete betalar vi så mycket pengar för saker när jag kan köpa så här mycket bra saker för 249 kronor? Just saying. Alltså kolla. Jag måste göra någonting med den här ASAP. Lucka nummer 23, näst sista luckan då. Där i är det glitter. Det är eyeshadow, men kolla på den här. Har ni sett något sjukare i hela era liv? Den här måste vi. Oh, oh lord. Oh, det är ett pressat glitter. Oh lord. Vad är det här? Hur många gånger har jag sagt det i den här videon nu? Men vad är det här för sjukt? Lucka nummer 24. Glitter. Mer såna här glitter. Det här är glitterstjärnor då. Alltså, var det alla eller? Har jag glömt något? Det här är det sjukaste som jag har öppnat. Det enda i hela som jag inte älskar är kanske liquid highlighten och ett läppstift. Eller nej, ett läppglans var det. Ett mörkt läppglans. Alltså, den här hörni, springer ni och köper imorgon. Allihopa. Allihopa. Varenda en utav er. Om ni bara ska ha en kalender i år. Doesn't matter. Den här. You will look beautiful. Tack så mycket för att titta på den här. Glöm inte bort att titta på mina andra kalenderöppningar. Prenumerera innan du går härifrån. Tack så mycket för att du tittade. Ha en fantastisk kväll. Syns vi igen i min nästa video. Hejdå.